I förra avsnittet av Let's Play Dead Space. Din mamma nu, eller pappa, eller vem det var. Ja, ni ser inte alls, det ser inte direkt relaterad ut, eller, det vill vi ju inte. Så då kan vi använda den här, de här grejerna som hänger här som skydd för att inte bli mat. Så det är bara att använda. Jag tror att det funkar. Så där slår jag ner honom. Springer runt på andra sidan. Hallå allihopa och välkomna tillbaka till mer Let's Play Dead Space. Vi var ju nära att dö i förra avsnittet. Vi avslutade med bara en sån här grej kvar på hälsomätaren. Så att då såg Isaac väldigt trött ut. Så jag antar väl att han hellre ville gå tillbaka och sova. Eller gå tillbaka och sova vad hans nu rum är. Var är min rumsnyckel till hotellet? Nej, men jag ska gå tillbaka till det där rummet där vi mötte Brute. Och se om jag kan få Diamond Semiconductorn. För jag såg på en walkthrough efter att jag hade spelat in senaste avsnittet. Åh, vad händer här nu då? Ja, det är fortfarande den här elden som kommer tillbaka då och då. Den kommer lite när den har humör för det. Den kan ju komma tillbaka. Okej, jag springer ut då här. Som en brandman in i branden och ut så kommer jag med mamman och dottern på på varsin arm. Åh, folkeshyber! Och lite linerax där. Ska vi se om jag kan hitta tillbaka här in i den här eldkaminen. Eller vad det nu här är för någonting. Det är i alla fall väldigt varmt här inne. Och det är väl inte så säkert att ta av sig dräkten heller. Så, för då så kommer vi säkert att brinna upp eller något. Men jag hittar inte vägen tillbaka dit. Så att nu så slösar jag typ en minut på att gå liksom leta efter någonting som jag var inte säker på var det låg. Nåväl, vi tar i alla fall hissen upp tillbaka. Det blir ju inte värre än att vi kommer tillbaka utan att behöva använda karta och kompass. Precis som jag säger det så öppnas dörren också. Men vi ska ut från det här brinnande helvetet nu. Tur i alla fall att jag hittade ett medpack i en sån här låda. Så att jag kunde få tillbaka lite av min hälsa. Det lär vi ju behöva ifall något oförutsett händer. Åh jävlar, där trodde jag att jag skulle brinna upp eller någonting för att det började flamma här. Jag har en olustig känsla av att någon iakttar mig här. Ska vi se, vad är det jag... Åh shit, det kommer in massa skit här. Jag ser ju knappt vad jag... Man ser ju typ bara någon meter framför sig här. Först var det utgången. Jag vill ut härifrån till friheten och inte dö av syrebrist. Ah, så smärtsamt. Men kan det vara... Det var inte här inne jag kom ifrån, eller? Ja, jag har en vag känsla av det, men det var inte hit jag skulle. Få se här. Det måste ju finnas att där. Jag ser... Vad är det där borta? Där nere... Har vi någonting? Ja, ah, det var nog det här stället antar jag. Bara hoppa rätt över rummet så kommer man väl till rätt ställe. Och ut för att slippa syrebristen. Måste man ta ett djupt andetag innan man går ner i vattnet. Så att nu kommer det väl komma lite gas. Som om vi ställer flaskan med läsk eller så här bubbelvatten i kylskåpet så bevarar man kolsyran mycket bättre. Och vi är tillbaka med de här skivorna som inte ens säljs längre för att folk laddar ner olagligt. Och här har vi ett monster också. Det är en sån här som vi måste slöa ner. Ja just det, jag läste om något om det att man inte kunde. Det var någon man inte kunde slöa ner alls. Skjuta av honom benen då. Sådär. Åh, det där var... Åh, han dödade mig också. Ja, det där var oväntat. Okej, nu är jag redo för dig. Nu har jag min line gun här. Så att nu så kan du inte... Men skjut honom då av med benen så kan du inte göra någonting längre. Haha, hur känns det när jag stampar på dig? Nej, du kan ju inte känna någonting när du är död. Dö. Men jag ska i alla fall
handla lite om du inte har något emot det där du ligger. 3800. Har jag någonting här jag inte behöver? Kan alltid vara bra att köpa lite medpacks så att jag inte behöver gå till läggaren. Vad jag nu fick det ifrån, men läkaren, för att det heter ju ändå med, har väl någonting med läkare att göra eller så. Så att ska vi se. Nej, säg inte att ni, ja, men det var ju inventory jag var inne på. Jag har ju inga medpacks kvar för att jag fick använda ett sånt medpack. För jag tog ett medium medpack i början av det här avsnittet offscreen, och det fick jag då ta tillbaka när jag dog. Men nu så kan vi gå in i trammen här ostört, hoppas jag i alla fall. Ska vi se om... Jag tror jag har en power node. Jag har två power nodes. Det här var trevligt. Så kan vi uppgradera den. Och så kan vi uppgradera den så att vi har lite mera hit points. Så att vi nu kan vi ha mer liv här också. Men, och för att fira det, skål och välkommen, så trycker vi på knappen. Så är vi klara med Chapter 9, Dead on Arrival, completed. Så att nu bär det av in i Chapter 10. Lika mycket som jag har på mina fingrar. Oh yeah. Och det heter så mycket som, kommer upp på skärmen, End of Days. Så att det är alltså här mina dagar tar slut då, antar jag. Vem vet, det är väl beroende på vad monstren vill. Men de är väl, alla monster försöker skada mig, så jag antar väl att alla vill avsluta mitt liv på ett eller annat sätt. Och vi får börja med fullt liv, vad trevligt. Det lönar sig att uppgradera sina hitpoints, för att då så får man lite mer på livsmätaren. Säger sig självt också att man, ju mer hard containers man samlar i Ocarina of Time, så får man ju mer hjärtan till sin livsmätare också. I'm downloading their locations. I can't access the doors from here, so you'll need a crew key. If you can find those parts, I think we can get that shuttle operational again. Ja, jag har allt för hög volym här. Det är bara för att det inte ska bli liksom eko i mikrofonen, säger jag kanske. Jag har kanske sagt ganska många gånger, men ja, dels så blir det jobbigt kanske att höra på. Nu kan man alltid sänka ljudet i redigeringsprogram, så det behöver inte märkas så mycket ändå. Men det är för min egen skull också, för att jag ska spara mina trumhinnor. Jag tror inte jag kan köpa så mycket här just nu. Jag vet inte om det här är någon slags, kanske någon begravningsplats för att ja, de här döda som ligger här, mina kära kompanjoner. Nu har jag ett tungt ansvar på mina axlar att, eller är det, vad fan är det för något? Ser ut som typ dockor, sån här voodoo-dockor, men var är då pinnarna som de har stuckit i dem? Bara i kroppen så känner personen det liknar samma sak. Och jag ska in i hissen där borta. Men jag vill gärna kolla in det här rummet, bara för att jag inte har kollat in det, och då så kan det ju alltid vara något trevligt här inne kanske. Eller så kanske det är precis det inte är. För när man tror att man är ensam och att det är lugnt och skönt, så var det någonting som rörde sig där uppe. Var du än är, eller vem du, var det än är, eller vem du än är, så stanna kvar där. Så går jag in och checkar lite här vad du har för leksaker här egentligen. Och en level 5 suit schematic, vad trevligt. Nu typ går jag bara på, det här är inte alls vägen jag ska, jag vill bara... Ja, en textlogg har vi här. Står inte något viktigt. Bara ball rules. Vi ska väl inte spela något bollspel eller så. Har monsterna i rymden plötsligt blivit intresserade av att spela fotboll? Det var en överraskning. Men nu har jag i alla fall länsat det här rummet. Hoppas att du som bor där i taket är snäll och stannar kvar och inte blir sur på mig. Som en citron. Ska vi göra lemon challenge kanske, du och jag. Se vem som kan hålla det längst utan att göra grimaser. Så ska jag gå till vägen. Åh, inte B. För att B är ju en
ett sidospår och det får inte vara för mycket sidospår ännu. Så har vi kommit till en safe station och en power bench. Där jag ändå inte kan göra något nu för att jag plockar bara upp textlogs. Men snarare jag behöver ju, eller rättare sagt, jag behöver ju power nodes. Här har vi ett, ja inte mycket vi kan göra här nu. Men det var en röd matta här inne så att, på tal om röda mattan som man brukar prata om i kändissammanhang. Och en liten låda med lite line racks i. Jag gillar line racks för att med det vapnet så kan man skjuta benen av fiender och höra det goda. Eller hur det låter nu när det splattar till. Åh, jag önskar jag kunde hjälpa dig, men den där onde jäveln som pratade med mig i tidigare chapter har tagit dig till fånga. Och du lämnar mig bakom glas och får inte, låter mig inte ta del av vad ni ska göra där inne, men det ser inte alls trevligt ut faktiskt. Antar att jag måste kolla på den här cutscenen då. Men låt honom gå, hade han inte gjort dig någonting? Jag skjuter sönder glaset. Åh, oh, damn. Det där var äckligt. Din onde, galne mördare. Blod också på fönstret. Han är en av mig, eller en av mina tidigare kollegor som nu inte lever längre för att han blev olyckligt dödad av en brute. Det är så sorgligt. Han kommer snart ha sin begravning och jag tänker gå på den för att visa att jag hedrar honom. Och vi ska in dit, men jag vill ändå kolla här i rum som man inte har någonting i att göra. Ja, det kanske inte är så bra, det kanske är någonting förbjudet, men det har ju... Ja, det där var ju inte så direkt trevligt att komma in till faktiskt. Kanske finns en power node eller något annat roligt där inne, men... ja, jag orkar inte hålla på med dig och dina äckliga ungar just nu. Så att jag sticker ut härifrån och går in i mess hall istället. Ska vi messa till det här nu? Skicka lite sms eller... Bring! Som är nästan, det är typ den sms-signalen som låter när man tar emot sms på Sony Ericsson Xperia. Vad är det här inne för rum? Jag vet inte om det är någon slags grej där de håller på med försök på människor eller någonting. Vad nu han, den där sjuk gubben håller på med där inne. Men vi måste gå runt den här bardisken när någon har suttit och druckit kaffe. Gott på morgonen, då får man energi och man blir aktiverad att komma upp och starta dagen och ta en liten låda här. Line racks. De verkar vilja ge mig mycket line racks just nu. Antagligen så är det för att jag kommer att behöva det till ett tillfälle som det här, ja, varför inte? För att skjuta av dig i benen. Och så har vi en till som försöker att stripa mig. Go away. Go away, jag bryter av armen på dig annars. Så det är bara att skjuta benen av dig också. Och sen försöka undvika dina kvarlevor så gott det går. Försöka att gå undan lite här. Och se, det är så mörkt här så man kan ju knappt se dem, vad fan. Bara någon sån här kvar då. Men du får inte strypa mig nu, jag har ju knappt börjat det här chapteret, för fan. Alltså där får du, där... Det där är vad som händer om du hoppar på mig. Och så är det lite mera skit kvar här. Glad att jag hade ammunition kvar. Så att jag kunde döda dem. Jag vet inte om jag kommer till någon save point här efter detta rummet. För att, vi har en power node. Jag antar väl att det var det som upgrade-benchen var för. Tack så mycket. Men jag tror att jag tar mig tillbaka till Save Station. Så ses vi i nästa avsnitt, tänkte jag säga innan. Var är han? Ja, det var bara någon som ryckte till. Jag trodde det var ett monster. Men tack för att ni tittat. Ha det gött allihopa, så ses vi i nästa avsnitt. Ha en fortsatt bra dag. Hej då.